Vid ett förlatt stenbrott finner man liket av en kvinnlig egendomsmäklare. Hon skulle sälja en smockgammal herrgård i närheten. Ett salg där väcker starka födelser och hemligheter till livet. Politiinspektör Anders Knutas kastas in i efterforskningen samman med kollegan Karin Jakobsson. Och de inser snabbt att det är omöjligt att lösa saken innan nästa offer dör. Den du älskar, ny bog av Mari Jungstedt. En av Nordens mest eftertraktade krimiförfattare. Riktig god förnöjelse.